Du lyssnar på Fasciaguiden, en podcast om kroppen, om ny forskning och om en förändrad syn på hälsa, värk och smärta. Jag heter Axel Bolin och jag sitter här tillsammans med Camilla Ranja-Nordin och Hans Bolin. Och idag ska vi prata om ett ämne som fascinerat mig väldigt länge. Kan börja med att berätta så här att en av de i efterhand mest intressanta resor jag någonsin har varit på, det var när jag 2015 åkte till Washington och gick på Fascia Research Congress. Där och då kände jag så här, åka på forskningskongress, hur kul kan det vara? Men när jag väl var där så märkte jag att det här var ju väldigt, väldigt intressant. Av många anledningar som jag pratat om tidigare. Jag började i alla fall dag 2 att intervjua olika typer av fascia-experter. Och jag intervjuade bland annat Jean-Claude Guimberteau som vi pratade om i förra programmet. Och det var, alltså han pratade non-stop i 9 minuter när jag bad om ett kortfattat svar. Och så var det någon annan forskare som bara uttryckte en massa ord och det var som att det här går inte att göra någonting av. Så ungefär kände jag med många intervjuer. Men en person som jag intervjuade som var otroligt tränad, otroligt on point, krävdes ingen klippning alls. Det var Tom Myers. Tom Myers, han är en sån här fascia-pionjär. Han har skrivit en bok som heter Anatomy Train som är väldigt känd. Ett enkelt sätt att strukturera hur kroppens rörelse fungerar och hur man kan konvertera det till behandling. Så hans fascialinjer är kända över hela världen inom manuella kretsar. Men det som han sa var hans stora drivkraft i den intervjun, det var: hur gör man kroppen intressant för en hel generation som är så digitala? Mm. Och det där för oss in lite grann på dagens tema som vi pratade om sist, att när allting blir mer och mer digitalt, numera är nästan alla möten digitala och det som man pratar om nu med samhället sen de förändringar som varit de senaste åren, pratar om att det är många möten som kommer försvinna. Det är många som kommer börja jobba hemifrån på ett annat sätt. Det är många, världen kommer inte riktigt gå tillbaka till hur den var, utan vi kommer förmodligen vara mycket mer uppkopplade, digital utbildning, vi kommer ha konferenser digitalt och så vidare. Men vad händer med beröring, närvaro, möten, att vara i samma rum som någon och allt vad det innebär? Och det tänkte vi skulle utforska lite grann idag. Alltså vad innebär att vara i samma rum som en annan människa och vad innebär att ta i varandra, att faktiskt beröra både en själv och någon annan. Och där har ju Camilla, du har ju läst på en hel del om vad som händer i kroppen vid beröring. Men jag tänkte passa till dig först, Hans, och prata lite grann. För du berör ju människor i ditt arbete på väldigt många olika sätt. Och du har varit väldigt, väldigt fascinerad av just att beröra människor väldigt länge. Alltså inte bara fysiskt ta i folk, utan att ta i folk och väcka någonting i dem. Mm. Det som är när jag började titta på det här med att behandla människor, så gör man det utifrån, det gör man på hästar också, tror jag. Man tittar ju på hur de ser ut. Vad har de för hållning? Man sätter ju inte en människa på ett löpband direkt när man gör. Man brukar titta på hur de ser ut i balanshållning. Och då gör man ju först en skattning när man ser på folk utanpå. Det lurar då när man rör i människor. Då blir det precis, man kan nästan få som en man kan få otroligt mycket signaler. Alltså, när man palperar och känner så kan man få nästan förnimmelse vad som kan ligga bakom. Nästan som man kan he på en projektor, skulle man kunna säga, om man tränar tillräckligt mycket. Men beröring är också någonting som skapar en massa saker i kroppen. Alltså positiva saker som händer vid beröring. Jag tror det har man gjort jättemånga exempel på med barn och med, alltså att beröring, alltså att vi rör i varandra är viktigt. Jag tror man har gjort på schimpanser. De sitter ju och plockar i varandra. De sitter och grejer hela tiden med ganska lika människor på många sätt. Och de är väldigt noga med att ta i varandra och putsa och göra så. Och egentligen är det nog väldigt mänskligt att hålla på med beröring. Och jag tror att det är farligt om jag tror man visar många saker att när man tar avstånd, när man inte rör i varandra, så är det inte bra. Ett straff som finns är ju isolering. Det är ju det värsta man kan få som straff. Men det är ganska många saker som är positivt med beröring. Jag tror att jag kommer från Norrland och det var det som det är ju kallt där och hej som det är där. Och i min släkt var det så att i våran familj pratade vi mycket och
i min frus familj, då kramas de mycket. Så när jag träffade Lotta, då började vår familj kramas mer. Det var så roligt när pappa kom då. Kom hit Lotta, kom hit för att kramas. Så egentligen, jag tror att det är otroligt mycket viktigare än vad man tror med just beröring. Och hur mycket av vårt hela människans system är sensorer och saker och ting vi måste förnimma och känna. Jag tror att Nobelpriset i medicin 2021 handlade egentligen om receptorer, hur man kan känna olika saker och hur viktigt det är. Så jag tror att beröring är viktigt, och det är också ett sätt att när man går på manuell behandling att få vi är ett instrument som skickar ut saker både fysiskt innan vi kommer in och när vi berör varandra. Och det tror jag man kan känna samma sak på djur, tror inte det är inte samma sak. Djuren berör ju varandra väldigt mycket. Sen om man tänker som med hästar, vi isolerar dem ju. De går ju separata oftast ensamma i varsin hage. Men i vilt tillstånd? Nej, det är flockdjur. De står och kliar på varandra jämt. Och de har en rangordning och den är väldigt tydlig. De behöver inte bråka. De viftar med ett ben, de viftar med ett öra, viftar med huvudet. Alltså de har signaler. Men de står ju väldigt ofta och kliar på varandra och svans vid huvudet så att säga, och hjälper varandra och viftar flugor. Och de har ju hela tiden en kontakt. Det vill ju de också. Det är ju samma sak med hundar. Så alla djur som är, till och med katterna ligger ju tillsammans, fast man säger att de är solitära så att säga. Kattdjur. De enda sociala kattdjur som är väl lejon som lever i familj så att säga. Just det. Men annars är de ju... Men jag vet inte hur tigrar och så. Men alltså de flesta katterna våra är ju så domesticerade så de kan ju säkert också ha ändrat sig och blivit mer sociala. För att, domesticerade, vad betyder det? Ja, så att de är med genom människans urval så att säga. Genom generationer tillbaka så har vi valt ut de djuren som passar oss bäst till vårat behov så att säga. Och vi har ju då valt bort de som har det mycket vilt kvar, som alltså har lätt till aggressivitet, lätt till flykt, lätt till liksom, vi har ju valt de som vill vara nära oss. För det är ju så vi vill ha våra husdjur. Vi vill ju ha dem nära oss. De ska ju vara sociala med oss. Det är ju därför det heter ju sällskapsdjur. Vi har ju behovet av att kela och krama och ha djuren nära oss. Så att vi väljer bort de som inte vill vara med oss. Och som så att säga visar aggressivitet. Eller någon slags motvilja så att säga, som inte är så kontaktbara. Och det med generationer tillbaka med åren, och så långt tillbaka i tiden. Man säger ju att hunden började vi domesticera för det 12 000 år sedan. Det är långt tillbaka. Så när vi började ta de första valparna från... Vi har alltså domesticering. Vi har en av våra kunder som vi har jobbat ganska länge, heter Dag Ellard. Han skickade ett program till oss som heter domestikationsperversiteten. Alltså hur tokigt är det när man... Vad kallar man det för? Hur tränad man blir att bli till ett felaktigt beteende. Minns du det, Axel? Domestikationsperversiteten. Det var från 60-talet, 63, en sån där radioprogram som fanns. Vad heter det så? Alltså domesticering, alltså tamdjurs... Det handlade om domesticering. Fast, alltså, men hur pervers det var. Alltså om vi säger att om vi alltså det man gör med barn, eller varför det är så viktigt med beröring och hur mycket det berör, men barn vill ju få kramar. Man vill ju bli berörd. Eller hur? Jag tänkte men egentligen vilka typer av beteende man tränar in som kanske inte är så jättenaturliga. En typisk sån sak är till exempel att ljuga. Det vet ju alla att ljuga inte är bra. Ändå så ljuger vi för barn och vi lär barn att ljuga och barn kan inte ljuga. Men apropå beröring så tycker jag det är intressant, för nu har jag både en bebis och en hund hemma. Och beröring ligger ganska nära
närhet. Alltså närhet som... Och vi märkte ju väldigt tidigt att vår dotter behöver ligga nära oss för att få ro och kunna sova. Och alltså då pratar vi nära som i precis bredvid. Och vi gjorde ju tidigt ett val som vissa väljer att göra så, vissa väljer att inte göra så. Men vi valde att hunden är välkommen i sängen. Och det var framförallt därför jag pratade med dig, Camilla, som sa att människor mår bra av att ha djur i sängen. Och så sa jag okej, det får bli så då. Och det är någonting speciellt som händer i sängen när vi ligger där alla 4 och vilar tillsammans. Det blir en speciell typ av stämning någonstans. Vi var inne på det här i avsnittet om vagusnerven, att vi pratade om den omgivningens vaguston, alltså hur vår känslostatus eller hur vårt nervsystem pulserar, det påverkar dem runt omkring oss. Alltså man smittar av sig på varandra, och det kan jag ju tänka på om man är 2 väldigt lugna personer som har en väldigt lugn konversation och så kommer det in någon som är helt hetsig, då kommer det att påverka dem på en gång. Men det kommer även att påverka den hetsiga personen att kanske bli lugn, så att det finns man smittar av sig lite grann på omgivningen. Och det är ju en sån sak, om du tar beröring, så det var ett tips som jag fick väldigt tidigt från, jag tror både mina mor- och farföräldrar och mina föräldrar, att glöm inte bort att ta i varandra. Alltså som par. Om man slutar ta i varandra, då växer man ifrån varandra. Och det tycker jag man märker nu under den här, för det är en väldigt krävande tid, småbarnstiden liksom, för då är det ju så mycket, och man ska få livet att gå ihop, och så ska rutinerna sitta, och så ska man varva jobb med allting man behöver. Det är mycket som behöver få igång samtidigt. Man sover kanske inte så jättemycket och så. Men vilken skillnad det blir om man tar i varandra, alltså stannar upp och kramas, eller stannar upp och kyssar varandra. Att man faktiskt tittar varandra i ögonen, pratar med varandra, lyssnar, hur var din dag? Alltså de här små sakerna som är att jag ser dig, jag tar i dig, jag hör i dig, jag visar dig att jag tycker att du är viktig för mig. Vilken vändning det blir i relationen och samspelet sinsemellan. För om man inte tar i varandra på några dagar, eller liksom inte uppmärksammar varandra på en dag, då kan man liksom nästan suna till lite grann på varandra. Alltså hur tajt samspelet är mellan att ta i varandra, att vara nära varandra, och hur man faktiskt tycker om varandra. Och det var någon som du berättade om, Hans, för jättelänge sedan, men som kommer ihåg den metaforen, men det var en man som hade det kanske inte var du som sa det, men de var nära på att skiljas, och jag tror han var dessutom otrogen, och sen så skadade hon sig, och på ett sånt sätt att han inte kunde gå, och då bar han henne ner för trappan varje dag, och hon var skadad under en viss period och så vidare, men att han bar henne ner för trappan varje dag i en månad eller någonting, det tände helt nytt liv i deras relation. Då plötsligt såg de varandra, de kände varandra, de hittade ett nytt sätt att leva ihop. Och då glömdes det gamla bort, och så sen så då hittade de tillbaka till varandra liksom, och förlät varandra och så vidare. Just hur mycket vi påverkas av att vi tar i varandra. Det är väl inte så konstigt då att det sker enormt många skilsmässor. Är inte det? Att det är vanligast efter första barnåret, så att säga. Ja, men det var det som vi sa. Och då har man liksom inte sett varandra, inte haft ork eller haft tid att ta i varandra, utan det är bara... Det var det som jag sa, när du kom, Axel, så var det var viktigt egentligen, som ingen gjorde, utan man fick ta reda på själv. Hur lever man? Hur får man ihop livet när man är 3? Hur hittar man relation? Hur hittar man tillbaka? Eller hittar man nytt? För det blir ganska mycket fokus på en person som inte var det innan. Men jag tror att det här med beröring och hur viktigt det är med att vi är sociala varelser. Det är inte bara, det är det som är från fascia perspektiv, så det berör, alltså beröring och känslor berör ju hela kroppen. Alltså hela kroppen. Så att när vi får, jag tror att man har gjort jättemånga faktiskt studier på det, både biologiska studier och psykiska studier. Vad händer när du inte får beröring? Och hur perverst det är att säga att, alltså förstår ni vad tokigt det är att vi inte ska röra varandra, att vi inte ska, om vi säger att hålla avstånd, som en del säger att man ska göra som rekommendationer. Är det bra för immunförsvaret?
Det är det ju inte. Nej, det är det inte. Det är faktiskt inte bra. Är det bra för mig som person? Nej, det är inte heller bra. Och då kan man ju se det som man har fått efter mycket när vi har haft vi har inte haft så mycket i Sverige, men utomlands, det är att man har fått, när man har haft nedstängningar och de inte får träffa varandra. Det är ju enormt många som mår dåligt. Alltså självmordsfrekvensen går upp. Det är många som mår psykiskt dåligt av det. Och det förstår man vilken enorm påverkan det har på hela kroppen. Att inte få beröring. Sa inte det, Camilla? Det kramas för lite. Ja, nej, men jag är ju en väldigt kramig person. Har alltid kramat så fort jag träffar någon som inte jag har, även om jag har sett den igår, så kramas jag så jämt när vi träffas. Men de sista 2 åren så är det ingen som vill kramas längre. Du blir rädd. Så jag får inte kramas så mycket. Mer än några få personer då. Som tar emot kramarna. Och då känner man. Och då känner jag ju liksom själv också att helt plötsligt så får jag ju inte den där infallet heller. När jag möter vänner och bekanta. Så att säga. Det blir en beteendeförändring hos dig. Jag har ju också ändrat mitt beteende. Alltså det är inte självklart för mig att gå fram och kramas det första när man träffar någon. Jag glömmer bort det. Så att säga. Det är inte... Förut var det bara kom. Men jag tror att här kan det vara intressant att titta på. För att det här är vi sitter ju inte här och säger saker för att säga saker så. Utan det vi pratat om i hela fasciaguiden som tema någonstans är: hur ser vi på kroppen och hur ser vi på människan? Och jag tror att någonstans att vi i vårt moderna samhälle har glömt bort hur fysiska vi är. Alltså vi är väldigt fysiska varelser. När man teoretiserar mycket och är mycket uppe i huvudet och bygger mycket teorier och intellektuella förklaringar och resonerande och så vidare, så kan man glömma bort hur fysiskt det är. Om du tar en känsla som du får, vi säger att du blir glad, då blir du glad i hela kroppen. Blir du ledsen så blir du ledsen. Det känns i kroppen. Det är inte bara uppe i huvudet, i ditt medvetande, utan du kan faktiskt få fysiskt ont, eller du svettas, eller du ryser, eller kroppen är väldigt, väldigt närvarande i allting som händer oss. Och där tror jag man har glömt bort också, om vi då är så fysiska som vi är, så tror inte jag man tänker på, eller har glömt bort hur otroligt känsliga vi är. För man tänker på en människosyn som är väldigt, när vi teoretiserar väldigt mycket och är väldigt mycket uppe i analysen och datan och statistiken och börjar titta på hur beteenden ser ut hos stora mängder av befolkningen och så vidare, då blir det ganska snabbt ganska kallt. Alltså det är en ganska kall bild av människan som en variabel eller en statistisk mätpunkt eller någonting sånt. Men när man är nära en person som man känner och sitter bredvid varandra i en soffa eller sitter runt ett middagsbord, då är ju människointeraktionen väldigt varm. Alltså man har en väldigt varm bild av den personen. Man förlåter personens svaga sidor. Man tycker om att vara i en persons närhet. Alltså det är en väldigt nära relation. Och jag tror att hela bilden av människan någonstans är att man inte tänker på hur känslig vi är för saker påverkas. Som du tar en sån sak som jag hörde en berättelse från USA, och då sa de att i USA vet ju alla om att där har man den här kulturen att man alltid är så här överartig. How do you do, säger man till allihopa, fast man förväntar sig inget svar heller, utan man är bara de har som lagt till en sån grej i sitt beteende att man säger hej, ställer en automatisk fråga, knappt lyssnar på svaret, men det är ändå en åt det hållet att det är en väldigt artig, trevlig grej att göra, och man känner sig på något sätt ändå lite sedd så vidare. Även om det är ett beteende som är inprogrammerat, som man kan säga som en del av deras kultur, så känner man sig ändå sedd när någon säger hej, hur mår du? Även om jag svarar hej, hur mår du tillbaka? Och även om jag svarar hur mår du? Ja, jag mår bra. Även om man svarar bra fast man egentligen inte mår bra, så är man ändå uppmärksammad. Men jag har hört berättelser från USA nu att det har vänt det där. Att nu säger man inte hej, hur mår du längre, utan nu byter man sida på vägen när man träffar folk. Att nu blänger man på någon som inte flyttar sig ur vägen. Och då är det ett beteende som har förändrats, som jag tror är mycket mer allvarligt än man kanske tror. Att det inte bara, okej, vi ska vara försiktiga nu så att vi inte
så att vi inte smittar varandra, utan det kanske snarare så att nu ser vi andra människor som farliga. Och även om det teoretiskt sett och logiskt sett kanske finns en förklaring till det här, så hur vi upplever det och vad som händer i vår upplevelse av det kan vara ganska allvarligt. För vi reagerar väldigt starkt på hot till exempel. Att om jag går in i ett rum där folk inte vill ha mig där, eller det kanske jag kommer för sent in i ett rum eller någonting, då känner man sig utsatt och man tänker att nu kommer folk störa sig på mig, och den känslan i kroppen är ju väldigt skadlig och negativ. Så att jag tror vi har glömt bort lite grann hur känsliga vi är. För vi påverkas väldigt mycket, Camilla. Ja, vi påverkas enormt mycket utav... Vi pratade ju om det förra gången, just att ta i hur det påverkar hela... Om man ska gå in på fascian. Men just det här med infrarött ljus som Pollack pratade om, med vattnet som förändras, den här laddningarna ökar och vattnet, flödet blir större så att säga, och det påverkar alltså cellerna blir tilltryckta, eller även utav en lätt beröring så blir ju faktiskt cellerna så att säga berörda och ändrar form, och det också påverkar kollagennätet som drar och ger signaler. Men sen är det allt det här, vi får ju hormonpåslag med oxytocin när vi berör varann. Och oxytocin är otroligt viktigt hormon, som det vi kallar för lugn- och ro-hormonet också. Och det blir ju alltså det är ju också säkert signaler genom kollagennätverket och alltihopa det här som ger det här påslaget. Alltså du får lugnare tankar med oxytocin. Ja, du blir mycket, mycket lugnare i huvudet. Oxytocin är ju, vi har ju pratat om det förut också, oxytocin här för mig. Men det ger ju, och det behövs ju inte mer heller än att, eller mer, men vi får ju det även med kontakten med djur. Det ger ju ett väldigt lugn och ro, så att det är därför man säger att det är bra för i äldrevården att ha en hund som får gå på avdelningen, eller man har ju till och med tagit in små ponnyer och liksom att man får, men kontakten med djur, har man inte kontakt med människor så är ju det en ersättning då så att säga, men det bästa är ju både och, tycker jag. Så att man... Den där sån här perversiteten som man pratar om som var från 1963, den har ju fortsatt ännu mer. Och det som är lite intressant är att på något sätt har vi separerat oss själva så mycket så att vi förstår som inte att allting sitter ihop. Att vi sitter ihop med naturen och djuren, alltså vad som den här Thomas Levis bok, så att vi är de sjukaste de mest sjuka djuren som finns på planeten jorden är människor. Och att inte är det viktigt, alltså jag tror att det var när vi började med kosttillskott och tittade på det, så sa vi att hur kan man boosta immunförsvaret? Hur går det att göra det? Och det är ju ganska givet att det går, men varför tror vi inte det? Varför tror vi mer på det som är artificiellt istället för att tro på naturen? Vi är här för att prata om våran huvudsponsor, Fasciaklinikerna. Det som vi gör nu med Fasciaklinikerna är att vi erbjuder alla som vill att bli delägare i Fasciaklinikerna. Vill ni stötta Fasciaguiden, så ett jättebra sätt att göra det på är att investera i Fasciaklinikerna. För att ju bättre det går för Fasciaklinikerna, desto mer resurser kommer vi kunna lägga på Fasciaguiden. Och Fasciaguiden går inte så bra. Den kostar pengar, det finns ingen lönsamhet i Fasciaguiden. Den är mer till för att sprida kunskap på ett annat sätt. Fasciaklinikernas idé är att leda och utveckla områdena fascia och fasciabehandling. Och det ska försöka resultera i är någon form av nationell rörelse med många kliniker, många som går på behandling, och sen även ta det här internationellt och sprida det, för att sprida just det här kunskapen om fasciabehandling, ett nytt sätt att se på kroppen, ett nytt sätt att läka saker på. Det är väl fortfarande så, tror jag, att många
inom medicinen och så, vet inte att djuren producerar eget C-vitamin. De vet att människan inte producerar. Det är ett vitamin för oss, vi måste ha det. Men de förstår inte mängderna. Nej, därför att C-vitamin kopplas ihop med kollagenproduktionen och stabiliteten i kollagenet. Alltså, och då sjukdomen skörbjugg. Men om man då förstår, som Levi pratar om, sambandet mellan kortisol och C-vitamin. Att alltså när vi blir stressade och det ökar adrenalin och kortisolpåslag. Det blir djuren också. Och det är ju ett försvar då börjar kroppen alltså mobilisera mer glukos ifrån glykoneogenesen i levern. Alltså tar ut börjar tillverka socker utav aminosyror och så att det görs om till socker, och då ökar halten av glukos i blodet. Och djuren kan ju göra om det här glukosen till C-vitamin i levern. Men det kan ju inte vi. Utan vad händer hos oss? Alltså djuren gör det. De blir stressade. De tar fram mer glukos till blodet och som kommer till levern, och levern gör om det till C-vitamin. Och C-vitamin är antiinflammatoriskt. Det är alltså C-vitamin som löser upp den oxidativa stressen så att säga, och som häver inflammationen. Som han säger då. Och sen kortisol har den uppgiften att det hjälper cellerna att ta in C-vitamin. Så att om vi då som inte har något C, om vi har C-vitaminbrist, vilket de allra flesta människor har som alltså inte är medvetna om det här. Och som inte är medvetna om att man måste äta så stora mängder, och att man måste äta det utspritt under dagen. Inte bara en dos per dag. Därför att det ska ju likna djurens egen produktion. Om man säger, de producerar ju C-vitamin hela tiden när de behöver. När de blir stressade, då ökar ju kortisol, adrenalin, alltså ökar blodglukos, och alltså ökar omvandlingen till C-vitamin. Och kortisolet hjälper C-vitaminet att komma in i cellerna där det ska vara. Så att inflammationen, så att säga, den oxidativa stressen försvinner, därför att C-vitamin är en sån effektiv antioxidant. Sen är det ju då, C-vitamin förbättrar ju för glutation och andra antioxidanter. Och så att det är inte bara, de hjälps ju åt. Men hela den här processen är ju liksom, det är ju så logiskt när man tänker på djuren. Att liksom den ökade kortisolproduktionen tar med, det blir mer glukos och sen blir det C-vitamin. Så djuren är ju inte stressade på det viset som vi går ju omkring och är stressade. Och vi löser ju liksom inte upp det. Utan vad som händer hos oss, det är att vi får ju ständigt höga kortisolnivåer och höga blodglukoshalter. Som vi blir sjuka utav. Vi får alltså diabetes typ 2 och fetma, massa andra problem på grund utav de höga glukoshalterna. Och C-vitaminet hjälper ju också samarbete med insulin också, så att alltså C-vitamin gör att det blir mer insulin som hjälper till att få in socker i cellerna sen också. Jag hade en kvinna som kom. Så att det är liksom så mycket som man säger, ja men det är helt logiskt, djuren fungerar så här, men vi fungerar inte så, och det är klart, då måste vi. Då blir det ju så. Jag hade en kvinna som kom, hon hade varit med om hon hade fått någon virussjukdom och fått en massa problem efter det, en massa nervfel som var. Och då satt jag och tittade på henne och sa, men du, hur mådde du egentligen när du var sjuk? Hon mådde ju inget bra. Hon var ju utbränd nästan. Så om det blir då ser man, alltså utbrändhet, det kan ju bero på, det är ju, då har man ju stressat något så in i helskott, alltså inte sant, både utifrån och inifrån. Men vad får du då för påverkan på, då har du egentligen utbrändhet, då har du kroniskt svagt immunförsvar och kroniskt för lite C-vitamin. Eller hur? Det kan man nog räkna med att de allra flesta har. Så då blir det ju så att det vi ser nu med de andel alltså psykiskt sjuka som finns, de som mår dåligt,
det är ju både tankar som kommer in, alltså det är som rädslan som finns, men också brist på mineraler och vitaminer. Eller hur? Om jag ska äta mycket C-vitamin kanske jag inte gick lika fort ut för. Nej. Eller bra men näring. alltså, om man tänker alltså att vi kanske klarar oss på relativt låga nivåer C-vitamin. När det inte brakar iväg. Om allting runt omkring oss är alltså vi utsätts inte för några gifter, vi utsätts inte för en massa onödig mental stress. Ja, det är inte så här bara ta lite C-vitamin så blir allting bra, utan det är ju så att man måste ta mycket C-vitamin. Nej, men det är ju också så att vi behöver ju fundera på hur vi lever. Alltså vad vi gör för någonting. Men precis. Det är inte som att bara, nu ska jag äta 15 gram C-vitamin per dag bara för att jag ska klara av att stressa så mycket som jag gör. Det har man liksom tänkt lite tokigt. Eller nu ska jag gå på behandling var 4:e vecka så att jag kan fortsätta jobba på det sätt som jag gör och så vidare. Utan man kanske ska fundera på, ska man göra så här? Ska man stressa? Ska man jobba? Ska man gå runt och vara rädd? Eller ska man gå runt och må dåligt? Eller ska man... Alltså det någonstans är ju... Det vi sitter och pratar och rekommenderar om oftast är ju att man gör saker för att se till att kroppen kan klara av den ökade belastning man har varit i. Men man måste ju också minska belastningen successivt så att man förstår att... Och det är där tillbaka till Meyers fråga. Alltså hur håller vi kroppen intressant? Hur väcker vi intresset för kroppen? Men det tyckte jag var intressant när jag hade den här 14-åriga flickan som var med på den här workshopen vi hade. Hon fick ju se alltså att kroppen satt ihop. Hon fick ju se en annan bild hur kroppen egentligen var. Och det är det som egentligen, som jag tror, som jag sa, varför har vi gjort kroppen så artificiell så att vi inte ens förstår att det är klart att har jag negativa tankar om, alltså alla tankar hamnar i mig. Det blir, och om vi säger att när vi rör i någon med, alltså som Gilbert visar, att man kan, alltså när vi rör i någonting i fascian, då förändras till och med cellerna, allting förändras. Om vi blir jätterädda eller vi hela tiden har tankar som gör att vi inte tycker att vi duger, till slut blir det jättejobbigt för fascian, det är jättejobbigt i kroppen, eller hur? Det blir ju jättepåslag. Att vi inte förstår att tankar blir fysik. Ja, att vi förstår inte att vi är fysiska varelser. Alltså, vi kan ju tänka saker och ting som faktiskt blir någonting efteråt. Allt som vi sa, som Persson, nästan allting som vi har gjort, som du tittar på, är någon som har tänkt. Om vi gör ett sådant här bord, då gör vi det då. Det är någon som har tänkt det och så blir vi. Så vi skapar ju samtidigt med våra tankar. Och skapar vi då, har vi negativa tankar och vi tror att det inte räcker till och vi tror att vi inte får vara sociala varelser, det blir ju jättejobbigt när vi egentligen är sociala varelser. När vi är faktiskt djur som behöver beröring och se på varandra. Men jag tror att en utmaning i det här är att först och främst kanske är medveten om sin kropp, men sen också medveten om vad man gör. För jag tog ett exempel som på det här med det digitala. För jag tycker det är väldigt spännande, det här med det digitala. Alltså hur ett digitalt möte är man blir mycket mer trött efter ett digitalt möte än efter ett fysiskt möte. Och man blir det ena biten. Och det andra är att de digitala mötena är oftast mycket mer fokuserade eller koncentrerade. Eller det blir en annan, om man har en digital workshop till exempel, så blir det mer intensivt. Det går liksom fortare på ett sätt. För att man missar någonstans det här med att ta in allt runt omkring. Eller man fokuserar kanske bara på, det kanske är det, att man kanske bara fokuserar på en aspekt. Alltså om du tänker vår kommunikation nu sitter vi här, du och jag. Så har vi eller vi tre, vi har en verbal kommunikation, att det är det vi säger med våra ord. Och sen har vi det som är tonläget och satsen och hur man säger saker. Om man säger saker lite glatt eller om man säger saker lite deppigt sådär, så får det olika typer av stämning och så vidare. Men sen sitter jag också och rör mina armar nu för att visa vad jag försöker säga, så att kroppsspråket kommer in i den här bilden också. Och det kanske man kan se på en kamera, men inte hela. Sen så är det ju att hur jag tittar mina ögon och hur jag upplever saker. Och sen är det också min utstrålning. Alltså vad utstrålar jag för typ av känsla. Och där någonstans så brister det.
Och det är som om du tar någon med riktigt, riktigt bra karisma, så ser jag inte alltid det på tv till exempel. Utan om du träffar personen privat så är det så, oj shit vilken utstrålning personen hade. Eller tvärtom, att någon ser ut att vara märkvärdig på tv, men när man ser dem i verkligheten så är det så här, jaha, det var bara så här. Alltså det finns en hel aspekt av vad en människa är som försvinner i det digitala. Och någonstans så om vi ska prata om separation då, alltså vi pratar om separationen mellan mig själv och min kropp, eller mellan mig själv och naturen. När vi sitter och pratar med varandra, då minskar separationen så här. Men om vi sitter och pratar med varandra digitalt, då finns det ju en separation däremellan i form av det medium som vi pratar genom, det digitala. Och det kan ju vara så att det här gör att vi inte känner på samma sätt. För ett sånt exempel är, jag hörde nyligen den här WikiLeaks-avslöjandena igen. Det var ju jättelänge sedan. Det var som att det var jätteuppmärksammat och sen bara försvann det. Men då var det ju det som Assange hade fått fram dokumentation på, det var ju att amerikanska soldater satt och körde drönare och sköt ner civila. Och det var intressant för man kunde höra hur de pratade med varandra, att det var precis som att de spelade ett spel. Men för dem är det ju precis som att de spelar ett spel. För de sitter på en dataskärm framför sig precis som man gör när man spelar ett spel. Och hur många spelar inte spel där de skjuter varandra. Och bara du liksom inbillar dig själv att det här ändå är ett spel, då är det ganska lätt att inte tänka på att det här faktiskt är levande människor som du skjuter ner. För att det mediumet i sig gör att man inte... Alltså distansen mellan den du interagerar med blir så stor att du lika gärna kan tänka att det inte är en... Och spelen som vi har blir så pass bra också så att det blir... Det blir som att du är där fast du inte är där. Och om vi då lever mer och mer i digitala världar, vad innebär det för hur vi möter människor och så vidare? Och det där tror jag är det blir jätteruggigt alltså. Och nu med alla barn i skolan som har hemundervisning och digitalt och inte träffar varandra och får... Nej, för det var det finns en figur från World Economic Forum tror jag det heter, som heter Klaus Schwab, och han sa att en framtida lösning vi skulle kunna ha, det är ju att man istället för att åka träffa familjen så kan man träffas digitalt eller ha en bra WhatsApp-grupp eller någonting sånt där, för att det är ju säkert och det är ju, man får ändå träffa varandra och så slipper man åka och så vidare. Och det här pratar han som att men det är väl ett rimligt alternativ till hur det ser ut idag, att man träffar alla digitalt istället. Och om det är hur en stor, alltså inflytelserik världsledare ser på det, så kanske man är på väg åt ett håll som är, ja men är det så vi vill ha det? Alltså vill man ha en värld där man inte träffar sin familj? Jag tänker på min frus kultur, då träffas man ju ta med tusan hela tiden. Det är ju, alla ska ju ses hela tiden. Och det är inte alltid man sitter och gör någonting här, utan man bara är i samma rum. Det är liksom det som är grejen. Nej, men jag tror att det som är det som jag har ju varit med om det, för du har inte varit med om det, men vi har varit med om kalla kriget. Vi var med om hot om kärnvapen. Vi var med om oljekris en gång, eller hur? Och någon annan gång. Att det ska allting att när jag var 73 så tror jag att jag aldrig skulle få köra en bil. När du var 73? Nej, alltså 1973. Jag tror jag aldrig skulle få köra en bil. 1973. Och då var jag 11 år gammal. Men varför trodde du inte det? Nej, men det var oljekris. Det skulle ju ta slut olja. Och det är ju ganska länge sedan. Och sen så efter det så kom först så kom kärnvapen, kriget, alltså var rädd för det. Och sen så kom muren som föll den. Och så var det frid och fröjd i 1,5 år. Sen kom Kuwaitkriget. Och då var man livrädd för att Israel skulle gå med det, med Scud-missilerna som gick ifrån Irak. Att Israel skulle gå med det. Och då var det inte så. Sen fick vi fastighetskris. Då var vi livrädda i en massa år till. Och så kom det ett uppsving. Och så kom det kriget mot terror. Och nu har vi kriget mot... Nu är vi rädda för varann och rädda för ett virus. Det är ganska otäckt vad man hittar. Och nu är det nya krigshot. Nu är det nya krigshot. Så att det är ganska intressant hur mycket rädsla man kan bygga upp kollektivt som finns. Och hur fort den där branden kan släckas genom
genom empati och omtanke. Det var det som han gjorde. Jag har funderat mycket på det med hur Gandhi kunde få England att bli av med Indien. Eller hur King och medborgarrörelsen kunde få slut på allt apartheid som egentligen fanns i sydstaterna på 1 år. Och det de gjorde egentligen, det är ganska intressant. De sa att vi säger att det här är fel, så gör man inte. Det finns ett annat sätt att göra. Man måste se på varandra, man måste tycka om varandra, man måste ha respekt för varandra. Man måste visa att man förstår att vi sitter ihop. Och vi kanske sitter ihop mycket mer än vad man tror. För att den energin utav empati och glädje och kärlek, det är ju den vi lever. Det är ju den alla vill ha. Alla vill bli älskade. Alla vill bli berörda. Alla vill bli sedda. Du lyssnar inte på mig. Alla vill bli hörda. Det är egentligen det vi önskar. Och det som egentligen alla har haft. Alltså det roliga när man behandlar människor, så är det ofta så att till slut som man ska förlåta det som man har gjort mot sig själv, så hamnar man till slut och så säger man att man är ett litet barn. Som, när man ser sig själv som kanske en 2-åring, en 3-åring. När man ser hur naturligt man älskar och uppskattar sin omgivning. Och det som jag har sagt förut, alltså barn som jag tror att det är under 4 år kan inte ljuga. De kan inte ljuga. Och då förstår man vilken enorm kraft det finns i människor. Vilken enorm kraft det finns i att inte vara rädd. Och för att förstå att det finns mycket gott i alla människor. Det som jag hade det fanns en bok som heter Freakonomics, och den handlar egentligen om att man tror ju att till exempel i en narkotikahandel var mycket pengar alltså det var pengar de var ute efter, de här gängen, men egentligen var det var sammanhållningen de var ute efter när de sålde. Det var själva gängmentaliteten var att man hade ett sammanhang, att man hörde ihop. Och så visar de också att alltså det var en helt annan förklaring än man trodde. Man visade att det var en kille som berättade om i Freakonom. Han tyckte det var så roligt på sitt arbetsplats att han delade alltid ut såna här donuts på fredagar. Då åkte han och köpte bröd. Så delade han ut, och alla var så glada att ställa upp en sån här. De fick betala vad de ville då, någon $1 för det donuts. Och alla betalade, han fick ju ungefär 92% fick han alltid in. Och när han fick under 90, då skrev han, det är någon som inte har betalat, då fick han in 105%. Han fick alltid mer. Det var alltid någon som betalade mer. Och sen så till slut började han då sälja såna här donuts. Alltså han slutade jobba för att folk var så glada utav de här bullarna på fredagarna. Jag vet inte om det var så nyttigt kanske, men de var glada i alla fall. Så att till slut hade han flera tusen såna här bullar han delade ut donuts. Och då gjorde han så här, ungefär, du vet man har godis med såna bössor som fanns då. Men sen då kom man till management, då kom man upp till management, alltså ledningen, där de hade mest pengar och tjänade mest. Han fick aldrig in mer än 75%. Spelar ingen roll vad han skrev för lappar. Det var alltid de betalade för lite. Så då kan man ju se, alltså vanliga människor, alltså han menar att 90% av alla människor är schyssta. Eller kanske 90%. Alltså, de flesta människor är fina människor. Varför ska vi vara rädda för varandra? Varför ska vi tro att om vi tar kriget mot terror, då ska ju alla vara terrorister istället. Och de flesta, jag sa när jag var uppe i Umeå en gång, jag hade med mig målarburkar där. Och så att då fick jag ta med mig en sån här tub med målarfärg. Och så tittade jag så här, varför får jag inte med mig det här? Ja, men det kan vara en bomb. Ser jag ut som en bomb? Ser jag ut som en bombare? Så här. Men det är något, alltså, de flesta människor är schyssta. De flesta människor är trevliga. Och varför ska vi vara rädda för otrevliga människor? Det är lite konstigt. Och det gör ju, jag tror att den här typen utav alltså den här typen av rädsla gör ju att man blir förlamad i kroppen. Alltså det är inte bra för hela systemet. Det är inte bra för immunförsvaret, det är inte bra för psyket, det är inte bra för fascian, det är inte bra för cellerna. Ser ju också när man ser tv-reportage från barnhem och barn som har vuxit upp. Och förut var det mycket då, för massor med år sedan innan Rumänien blev vad hette han? Ceausescu. Ja, precis. Ja. När barnhemmen, när barnen
de hade ingen som helst kontakt. De bara förvarades. De blev ju helt apatiska. Och det är klart. Jag tänkte på det när du sa att ni sov i samma säng. Ja, det gjorde våra grabbar. De har aldrig haft någon egen säng för. Jag vet inte hur gamla de var när de började sova i egen säng. Och jag kom bara tänka på det för att jag hade en god vän som var psykolog. Och när jag sa till henne att grabbarna sover i våran säng. Då tittade hon på mig, stirrade hon och så sa hon: ja, det är den svenska gränslösheten. Och jag bara tittade på henne och blev liksom: okej, du ska vara psykolog. Men ja. Ja, men det är intressant med barn och med djur. För man får om man är uppmärksam så får man ganska intressanta signaler från dem. Alltså en sån sak som är att när vi har varit ute och gått, jag och hunden, så kommer vi in och så sen så tar jag av mig och hänger upp mig och så vidare. Och sen så står han kvar och väntar. Och så tar jag av honom kopplet för att bära honom till badkaret. För vi måste skölja av hans fötter. Framförallt så här års. Nu när det snö är det bättre. Men när det inte snö så är han så fruktansvärt skitig om sina tassar. Så att man måste liksom, salt. Ja, så man måste stå liksom så. Men då, när jag då lyfter upp honom för att bära honom till badkaret. Han hatar badkaret, by the way. Alltså han tycker det här är fruktansvärt. På vägen så vänder han sig alltid om och så slickar han hela mitt ansikte rent liksom. Och då tänker jag så här, gör han det här för att undvika badkar? Ja, jag tror det. Fast det vet tusan, för att han kommer ju alltid till badkaret. Det har aldrig hänt någonting annat. Men sen så tänker jag på hur det känns ibland som att han slickar mig i ansiktet mer för sin skull än för min skull. För det är ju ett sätt för honom att uttrycka närhet. Och vår hund är också väldigt mycket att han vill ha uppmärksamhet precis hela tiden. Men det är intressant att se hur närhet någonstans är en så central grej, att det ska vara, nu måste vi vara nära här. Och så det finns en naturlig instinkt till att jag vill ha närhet, jag vill ha beröring, jag vill pussas, jag vill slickas, jag vill liksom vara där ni är. Han kommer alltid också och går in i det rum, byter vi rum från köket till vardagsrummet, då hör man ungefär 2 minuter senare hur han börjar trippa efter oss liksom och lägger sig där. Den andra saken är min dotter då, för att hon är så snabb till skratt. Och man tänker på, alltså hon pendlar mellan att vara seriös och att skratta och vara jätteglad på bara sekunder. Och då tänker man ibland så här, men jag sa till min fru så här, du, vad tycker du är roligt? När skrattar vi senast? Och så sen så börjar vi titta på vilken humor tycker vi om och så vidare. Men just hur viktigt det är att skratta. Och det är någonting som både hunden och nu dottern har följt med sig, att vi skrattar mer. Alltså man är lättsammare och glad. Man skrattar åt hur tokigt det var de där gjorde eller sådär. Men hur viktigt det är att skratta och hur barnen har så lätt till det och så snabbt till det, och hur vi någonstans har lärt oss att inte skratta så mycket. Jag tror att man har mätt hur mycket barn ler på och de är nästan inte, de sover ju nästan hela tiden. Jag tror att barn ler 200 gånger på ett dygn. Det är helt vansinnigt. Alltså, och varför gör inte vi det? Det är det som är så häftigt om vi är det. Det var det som jag sa, vi är ju därifrån. Alla har ju varit helt naturliga. Helt lita på lita på det som omgivning som finns. Lita på godhet, lita på saker som finns. Hur kan vi bli så separerade? Men om man säger, egentligen så är ju berättelsen eller narrativet eller den grundläggande kärnidén som jag tror aldrig det var tanken att det skulle bli så, men vi pratade ju något i avsnitt 2 om den här vetenskapliga historien och Descartes och separationen mellan människan och kroppen och sinnet och kroppen och så vidare. Men jag tror att just nyckelbegreppet här är separation. Att separation är så starkt. För om du tar den här berättelsen om vi har pratat om beröring, om separationen mellan oss. När vi rör varandra så är vi inte separerade. Nej, då sitter vi ihop. Och separationen här leder till en motsats. Alltså det är motpol. Man tänker människan mot naturen. Och då är ju berättelsen någonstans att människan är smartare än naturen. Det är också en berättelse vi har. Att det vi har uppfunnit är det som är grejen. Inte det som fanns eller det som är.
Alltså vi har uppfunnit medicinerna, vi har uppfunnit operationerna, vi har uppfunnit tekniken, vi har uppfunnit samhällena, vi har uppfunnit allt det digitala. Vi har uppfunnit det här och därför måste det vara bäst. Därför måste det vara mycket bättre än det som fanns innan oss, eftersom att vi har satt oss i motsats till naturen. Men om vi skulle säga att vi var en del av det istället, då skulle vi kunna titta på hur vi kan läka med hjälp av det som finns i naturen, eller hur vi kan må bra av att vara i naturen, eller hur vi kan samspela med naturen och med andra människor för den delen också. Och eftersom att kroppen är av naturen, kroppen är inte någonting som människan har skapat på det sätt som vi har skapat allting annat. Det är inte, vi har inte byggt kroppen som vi bygger en maskin, vi har inte byggt kroppen som vi bygger ett hus, vi har inte labbat fram kroppen som vi har gjort med en medicin till exempel, utan kroppen, den har vi fötts med. Den var här innan vi började mixtra med saker. Därför blir det intressant nu när man börjar mixtra med kroppar, för det är ju det man tittar på med genteknik, man börjar titta på med att man pratar om att man ska koppla ihop människan med artificiell intelligens, man pratar om att man ska bygga in chip under huden, och man har pratat om att man ska göra olika saker. Och det som är spännande med det är att titta på all den forskning som har kommit de senaste 10 åren. Vi vet ta med tusan ingenting om kroppen. Vi vet alldeles för lite för att hålla på och veta vad vi ska mixtra med. Men idén kommer ju från separationen, att vi är så separerade från naturen. Och den är djupt indoktrinerad i oss, att vi tror att vi inte är samma sak som naturen. Att vi inte sitter ihop med naturen. Att vi ska styra över naturen, vi ska styra allting. Om vi då slutar ta i varandra, då separerar oss ännu mer från varandra. Och det är ju samma sak med vi slutar ta i varandra, vi slutar alltså folk vi har inte kontakt med människor, vi har inte kontakt med djur, vi har inte kontakt med naturen. Om man inte går i naturen och ser träden och blommor och så, då får man ingen känsla för det heller. Då skiter man i det. Ja, alltså om du inte tar i saker, är i saker, så skiter du i det. Det är samma sak med folk. Om du inte har någon närhet, då blir du känslokall. Då skiter du i. Så att det är ju lättare. Och det är samma sak med djur. Det finns ju folk som är väldigt elaka med djur. Och det är ju sådana som... Om du inte tar i din kropp, om du inte tar din kropp, är i din kropp, känner din kropp, så skiter du i den. Och det är det som är poängen, att vi behöver närheten och beröringen för att bry oss om saker, och vi behöver bry oss om saker för att ta hand om saker. Och där någonstans tror jag hela den här berättelsen om människan har varit på väg åt fel håll, men det är också här det kan vändas. Att vi kan börja ta i varandra och bry oss om varandra. Och det tycker jag man har sett. Det börjar hända. Det är folk som kommer på behandling, vilket är ganska kul, och säger det är den första beröring de har fått på flera år. Ja. det är jättespännande. För det är som också en sak som är ett problem idag, att vi är väldigt ensamma. Och vad gör ensamheten med hur vi mår? Nej, men det är ju samma sak. Det är inget bra. Vi tappar känslan för varandra. Så ge någon en kram idag.